Claro. Chongo. Ne demek? Upsala. Hangi mi? Vilken fin märke du har på mobilen. Är det Bayern? Nej. Bra. Bayern. Ja, Kirsten! Ja, det är bra, Karin! Ja, 18-13. Bra jobbat, sekretariat. Nej, tack. Och där. Ja. Den där kan vi göra så här. Sara med. Så. Dagens video är över. Glöm inte, prenumerera, likea, kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!